Jävlar, han började spela. Jävla bra låt alltså. Fuck man. Han är stöbad, han är stöbad. Han är stöbad. Den lilla gulla. Oj, vilken show. Stöbad. Oh, nej, jag tror det var jag slags sist också. Han är sjukt i huvudet. Slarvigt. Tema. Jävla nice med HS kniven på sexa. Nej, det var ju inte bra alltså. Jo. Jag har fått att croucha headshotten alltså. hur kör vi då? Fyra in och en ramp typ eller? Ja. 22 main och... Två heaven. Jag tycker två main och sen en upp heaven och en upp on the side tank. Ja. Ja, kit. Vem kör ramp då? Någon som är taggad. Ute, mycket ute. Ute. Ja, de går ner secret som fan. Jag ser fyra stycken. Ja, fyra. En inne main. Nere. Ja, va? De går upp, va? Nej, folk nere. Nej. Jo, de steppar ner några. De går upp och vänt. Kit ligger upp även. Sitter någon jävla möppo i secret och chillar. Jag fick bara en hit. Kör två scouts. Kör en scout ramp. Och en typ 5-7 ramp. Alltså stå close och sen längre, långt bak. Jag kör scout yard och sen två inne bak. Come on, let's go people. Jag hänger med ramp då. Ja, ute. En mot radio. Jag kan vara förbi röda. Den är läggad med det. Ja. En taggad ute. En dörr, ute dörr, ute knarr. Åh, synd. Två taggade, minus 80, utan förutsättning. Inne i hutt. Dörr, ass. Timingen. Vad får jag om jag klatsch här? Puss. En runda. Du får min M4. Ändå 15 euro, 150 spänn, det är ju okej. Du får min vulkan för 2-4. Oj, du kan få min kniv också. Jag bettar över. Ja, hörru, då har du råd med en bättre dator. Vad gör han? Ja, det är han jag också undrar. Han är fett skum. Vad fan alltså. Gör jag? Stärka rampen. Där nere. Ja, vi kör den. Ner i rampen. Alla, du missade häromdagen. Ja. Jag vet. Eller ja. Men det där måste du klippa. Ja, ja, det kommer. Jag har inte haft tid. Ska vi spela eller? Ja, döda alla fem. Så ni står bara här allihopa. Inna. Ja, töntar. Fortsätt stå alltså. Låt dem jaga. Vi borde bara suttit i span och spela fia med knuff eller nåt. Snälla, kom testa. Nej! Nej! Ja, fan, croucha då för helvete! Kom testa där. Vi kommer inte ha bomba. Det är cheerleading-torn alltså. Vad är det för torrbollar vi möter oss? Varför kommer ingen? Han spelar ju KD. Det var bom. En ramp, en kommer ramp nu! Jag bakom, jag bakom. Köp. De är på snabb AR, de märker ju tycka om det. Vem håller ute? Han ligger av till dig. Öra på killa håller ute. Om ingen annan vill. Sorry.
ute. En ute. Är det secret? Ja. En till över sidan tror jag. Det är one way där. Jag är sjuk. Jag vet. Jag går ner alla. Ja. En är nere i alla fall. Jag vet. Kan vi in i main boys. En till crossa. En är det. En håller ramp alltså. Vad är det för... Är det död då? En radio ja. Någonstans. Jag går upp igen. Nej! Kan de vinna main? Kan vara. Nej. Eller? Ja, kan vara. Kan vara lobby och skita sig dörr och blå. Han smakar ramp nyss. Hålla nere. En är ramp. Vad menar du, BK? De kommer ner ramp. Vad menar du då? Ja, de är ramp alltså. En målade där nere, en är ramp i alla fall. Båda här. Båda här. Oh! Fattar inte, den här kartorna så vi är helt förvirrad. Vad är det så här fysion? Ge mig en fyra om du är ute. Ja, du kan ta ut den. Nej, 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 nej. Nu har du val, nu får du stå ett kast. These guys don't have a chance. Smokgrutte. Mycket smokgrutte, mycket smokgrutte. Ska jag gå ner eller? Smokväggar, är det? Han dör, det kan man ner alltså. Ja, jag vill inte släppa eller? Ramp ifall. Kan man ner? Nej. Kan man ner då? Det är jävligt oklart om någon har gått, eller om någon fejkade. De fejkade tror jag. Det kan vara nere teoretiskt sett. En här, är den här eller? Ja, jag flashar, Smoker. Dörr öppnades. En dörr? En är nere. Silo. Silo och dörr. Flashramp. En ramp. En hött. En var ute också. Två ute nu va? Ja, pusha lobby. De kan gå upp rampa så alltså, komma hell eller något skit. Ja. Det är lobby, ser ingen. Död i dörren. Sista två ute. Ja. Bra. Nice. Det gav jävla äske. Fan nice. Alldeles. Länge sen. Det var länge sen, den var bra. Jag kan ta det. Lägger äske, om du vill ha. Ja, typ. Har du alla nu eller? Ja, jag köper. Jag fick en jävla skön dubbeldänk. Jag målar dörr då. En ute, en ute. Min. En till. En silo. Close höger. Han är så ute! Han är sight! Ja. Kan man ju rätt ut och sätt. Ja. Där skjuter du mig. Fy fan vad såld man blir av Alex. Det är inte mitt att du går och pikar. Jag pikade ingenting. Är du just det? Nej. Vad jävla såld du har rätt. Det kan ju fan ha blivit vita. En är röda. Han klev in där vid mig någon eller? Kan man göra det. Ja. En är skönt. Jag har inte hört något fönster eller dörrar nere. Bra rätt. Den nere. Bra. Just den nere? Jag vet. Nej. Det var bara han utanför mig jag hörde. Jag hörde någon hoppa och springa. Jävla skaftljud på den här banan som... Fan. Jag lägger den. Det lät som golvet nere i du vet. Det som jag pengar annars. Vill du ha dropp? Vem har mer pengar nu då? Ja. Droppar jag dig nästan. Och då säger du till mig så kommer dörren där runt eller? Ja. Jag målade dörren. Jag målade dörren bror. Smokskjuter. En inne hutt, Kevin. Jasså? Finns två ute. Ja brors. Han är här bakom alla. Ja, en var ute.
De har någon skit. Nej, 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 kan man nere, kan man nere, en nere, en nere, en nere. Ja. Bra skit, alla. En är nere under P alltså. Ja. Eller dörr öppnades, om det inte var vi. Inne main! Ha, ett hopp i main. Ja. Bra. Var det vi som öppnade dörr, eller var det de? Alltså, nere. Jag stängde en dörr, uppe Squeaky. Ja, okej. Okay. Snyggt, jag pushar på lobby. Ja. Jag var helt chockad att jag dog från main där alltså. Ja, sorry, du var dålig inför mig att jag klev ner. Jag är lobby, ser ingen. Kan ha... Då. Nice! Ja. Oh, jag, bara... ja, jag dog faktiskt alltså. Men det var ju planerat av öronen alltså. Mm. De skrev i Teamspeak. Starta Teamspeak. Ja, det var sjukt att sitta i Teamspeak på de sidan av. De pokar varandra på Teamspeak. Har du egen push to talk där? De är amazing nu alltså, låt han dö. Två pokes till att han dö. Scout ute, jag låg. Han har öppnat dörrar då. Han stängde dörr. Han är full nej då. Dörr 1 HP alltså. Vad är det för... En till längst bak. Skoter. Han ser för fan bakom väggen. Men snälla asså. Jävla puff. Ute i nasajt. Ja, den är sämst med sig. Det var meningen att hoppa där. Nice try. Alltså, den gör ju ingen damage. Mm-hmm. Luspunk efter alla drops. Kevin, du får byta. Du får inte köra av ATS alltså. Vadå då? Den gör ju ingen damage. Jaha. Jag hoppar ner och flickar han 2 gånger. Det nu får jag bara skjuta ner i huvudet. Alla, jag kör av ute. Det där var jävligt late call att du körde det. Jaha, du har också av. Jag har ingen mollo för A, Kevin. Jag håller... Där sitter jag. Röret. En vid utedörr. En mot radio, en. Ja. 2 mot radio. Okay. Vill de inte vara röda? Tror jag. Jag har det hela main, alla. Söker jag på hutt nu, Kevin? Ja, gör det, gör det. Nej. En ute, en ute. En död. Dörr uppe. Nej. En ute, väl? Han sitter dörr. En död ute. En till borde vara ute. Minus 60 dörr, Anders. Kan gå ut av sight. Han sitter runt lobby fortfarande, eller nåt? Ändå på typ vänttak eller något silotak. Silo. Hoppade ner. En ute. Hoppade du ner från någonting, Jörg? Jag hoppade, jag hoppade. Nej. Jag hoppade. Då är en runt lobby eller radio. Ja. En ute. Kasta något, Jörg. Kommer med in. Taggad, taggad. Dörr. Dörr med in. Nice, bra grabbar. Fan vad fint. Flicka, då. Det gör det. Bra jobb. Good job, good job. Här kan jag vända en byrå. Tack bro. Ge dig med mollo då. Nu kan jag molla. Mollar du dörr eller? Ja, ah, det är den som spelar main. Annars så målar jag dörr och så. Nej, ja, jag målar. De har kört väldigt lite ramp, så jag tror det kan bli ramp den här. Smak ute. Okej. Okay. Jag har vår smakad ute. Ja, men smakar du först eller? Eller jag smakar först. Ge mig en smak då. En hel kilo. Han har hoppat ner från silon. Nej, garage. What? Kevin booster med höger eller? Mm. Ställer på kanten här. Jag backar av hell alltså. Släpper rampen lite. Kollar CT. Jaha. Jag står upp. Kopar. Det är vi. En mot radio. Oh my god. Bra. Han satt och sov. Ser ingen mer ute härifrån. Blinkad. Bra. Bra, Björn.
Jag håller höll. Ja, jag håller brann. Bra ljud. Ja, skit! Oh, jag tror som att du hoppade! Ja, jag gjorde ju det. Han fick en luft. Radio. Ramp. Han har av höger sida. Ja. Jag låter honom hållas bara. Han måste gå ner. Eller toklöpa in honom. Bra. Nice, Fille. Bra runda, bra. Snyggt. Bra jobbar. Bra gjort. Mycket bra gjort, mina fina vänner. Jag har örat fick den. Det var tänkt mig så. Bra. Sjukt jävla nej, hoppskott. Ja, kolla eller? Nej. Droppa den flugan här. Jävla rätt att jag fick en i luften. Ta ut den upp. Ja. Ute, ute! En till, bra. Kevin. Ute! Bra, gammal. Ute, sajt. På floor, halv öppet. Minus någonting. Kan AK. Minus 41. Nice. Ja, jag var inte med, men jag var mish med. Jag fick en i alla fall och gjorde en låg. Jag droppar Kev. Ja, tack. Jag hade bara SMG han med. Ja, men det är inget bra. Om du säger när som du som är så kan du spela floor. Jag spelar upp. Skulle lägga en M4. Alltså, när ska de gå ramp? Jag fattar inte. Om de går ramp en enda runda. Jag har precis bara för att jinxa alltså, sen. Kasta AWn åt helvete gjorde du. Nej. Jo. De springer ner secret. Nej, radio. Nej, det är jag. Tack alla. Eller var det dörr upp eller nere? Ja, nej, jag öppnade dörr nere. Okej. Okay. Käften när jag spelar. Jag sa ingenting när det var i förra. En fucking secret. En är dörr 100%. Ett top är secret, en nere B. Ja. Ett som flera var okay. Vinner lobby. Han håller 50 skadad i lobby dörr. Nej, ska jag. Kom upp! Fan, brännärset tar det där ut nu bara. Fy fan, let's go boys. Ni har råd va, eller? Kramas eller ekar vi? Jag har inte riktigt råd. Nej, jag ekar, jag kan köpa nästa ändå, jag kan ta några SNG eller något. Let's ek. Nere secret. Ja. De öppnade dörr. Eller var det? Nej, jag öppnade dörr. Ja. En ramp. Jag två ute. Bra. Next har rått. Droppa, droppa, droppa. Bitvapen här. En kommer till ett. Ja, jag tror han kommer, va? Om du vet lite så var det. Jag målar av skiten. Nice, snyggt. Han backar. Jag ruttar. En till på sidan. Det är ett tag typ. CT. Är det garage eller, killa? Två stycken till. Var är ni då någonstans? CT-spawn. Jag backar höll. CT-spawn av en. Dinkad, snyggt. CT-spawn död. Sista mot knarr alltså. Jag glöp även. Jag har bomb. Bomb i T-spawn. Nice. Han är med nu. Minus 27, han går tillbaka. Gå tillbaka hutt. Han hinner inte be. Springer in. Dörr. Ner. Kan alltså. Han hinner. Nej! Han
Snyggt. Nice. Alltså hur kan han stänga dörren när han plantar? Jag fattar inte. Ja, Whiff var alltså, jag borde fått den. Jag tänkte faktiskt på det också. Vad fan, han släppte. Ja. Ja. Bra runda bara, så vi är eko fan. Ja, det är svinbra. Han var upp med mörret. Det är Grave, den som spelar ut va? Daniel ska sälja datan. Ah, ja, det ligger fortfarande en av den som spelar ut. Ja, det ligger av det. Bra fucking runda boys. Viktigt. Är ni hutt? Japp. Han måste ju backat va? Nej. En kilo. Brörat. Han har ont dock. Brörat. Kan vi ut till dörr eller? Kan va. Är det retail place? Pushar ut dem i yard. Eller med... En yard. Det där är så jävla suspekt gameplay alltså, det där, jag tror inte på det. Östern åt A. Död ramp, bomben ramp. Nice. En till mot rad. Mot ramp. Nice. Skit asså, det blir det fucking djur i det. Bra även nya stängning. Så, ja AV. Någon som behöver något eller? Oh. Nej. Precis ställ där. Oh. Köp upp allt ni kan. What the fuck? Det här är... Kit, allt möjligt. Vadå? Kevin, kan vi köpa kit till sista? Det är ett skin på den här AV:n, men den är helt grön. Det ser ut som helt vanligt. Knas. Och så är det en Star Trek. Det ser ut som en vanlig Star Trek. Skit ut den, vi kan skita ut den. Skit ut den. Vägg, vägg, vägg. Kan man ner det, kan man ner det alltså. En nere va? Skapa mot... Nere. Nere, sa du det? Ja. Plant nere. Plant nere. En är minus 50. Flasha höger med vi. Flasha öster. Ser ingenting än. Ser ingen fönster. En fönster nu. Ska vara 19 bara. Nere close höger. Fuck. En under, mörka. Syn, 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 syn. Ja, tar vi. Ändå bra halva. Tar vi där. Väldigt bra halva, med tanke på att vi torskar pucken. Ja, oh, jo. Och med tanke på att vi fan inte är ett starkt nyklag alltså. Nej, det är bra, det är bra. Det är skitbra. Så. Kör du, är det klassiken? Ja, ja. Framp, jag stannar. Yes. Jurre, hoppar du eller? Ja, bror. Ja, bästa. Hoppa för höger och sen hoppa in i väggen. Fan. En par events. Nice. Oh, skit. Hell. Hell. Tackar, för att klassa, för att klassa. Han står kvar. Det är ingenting hell, så det är ingenting hell. En hoppar ner events, en hoppar ner events. Fake flashade annars. Kan vara kan vara blå peak nu utan att jag ser dem. De är nere än i alla fall. Main, main. Ja, vi måste börja rota tillbaka för oss. Vi kan inte vara kvar där för länge. En heaven and main. Yes. Jag behöver hjälp. Ja. Main ute, setevens typ. Ah. Dör nu. En main till. Och knarr, main och knarr. Och heaven, main knarr heaven. Easy, en vän. Åh, jävlar vad bra att det så. Hysan. Sitt ner i båten. Ja, exakt. Alltså. Jag fucking panisksköt alltså.
Han poppar ju fram tre smurfar på skärmen. Är det några duels eller några pengar? We are the best. Deploying smoke shield. Ligger smoke main tak så du vet. Akta push ut. Nice, main. Main och heaven. Main och heaven. Garage scout. En ramp. Ja. En stängde dörr. En på blåa. Snyggt blir det. Är du i main tak? Ja. Sida, ja. Jag är inte main tak men... En hell. Första blå. Inne i lobby. Den. Ja, skit. Är det han som dör? Ja. Och han. Sista orsen. Det var han som var ute med scout va? Over heaven. Ja, bra skit alltså. Bra runda, mycket bra, iskallt. Viktig jävla runda. Droppar. De borde... De köpte det va? Ja, ja, de hade SMS. Ja, de köpte... Ja. Jag dubbeldinkade någon med duelsen. Han hade fucking... De är på ramp, eller vet du, lobbypuss och skit. Tycker vi kör en slow. Ja. I... Klassisk jävla hållrunda. Ja. Bra blir det. Har han pushat, en på Evans. Han hoppade en Evans, kan ha fejkat. Jag kommer med dig Kevin, så kan du gå över rifle. Tack. Kan sitta close och smoke fan. Close, in close, in close vänster. Bra skit Kevin. Hela jag kommer upp höga. Vad är det för en bomb där? Är han sight, hörru? Ja, mot blåa, mot lådorna. Taggad, blåa. Sitter vi smoka? Han dog han. Ja. Ligger AK där nere i djuren. Sorry. Åh, någon tacklades lite på dig. Mace drop mycket. Okay. Tack, tack, tack. Ja, tacklades lite bara. På ancient mappens NBFA. Ja, just det. Jo, men det är för många. Karl är alltid fel, det var sajten. Jag bara skickar åt honom. Han var klar. Slåk i blå. Ja, det är ute. Kan vara en secret. Molla blåa. Flasha secret. En på blåa. Ska det 50. Han var där. Garage scout. Ja. Han var... Höger sida garage hans. Ramp död, snyggt blir det. Han hoppade ner vänt. Ska vi runda eller gå hell eller något skit? Gå hell och vara med. Eller Mace kan ju gå in dörren. Nej, jag följer med boysen alltså. Ja. Men det går tillsammans eller? Vi går som en enhet då. En på minus 50. Kan vara han som var nere vänt. Kan sitta mot CT eller något skit. Vi kan ställa ner. Tänker man klara lite snabbt här. Bra grabbar. Fortfarande en låg alltså. Jag tycker ni borde smälla upp honom direkt. Vem är vänts? Snabbt. En blå. Sista blå. Sista blå. Sista i blå. Ute. Ja. Han är inte ute. Plantat för heaven. Var det Tamoldo? Ni är så jävla. Ni är så bra alltså. Jag kan sitta här och klima på pingisbollarna. Och titta på bara. Ja det är. Mm. Det är fett nice att smoka rampen där som jag gjorde. Mm. Jag är på pushers igen nu då. Yes, han kommer yes. Att testa lite nytt. Här känner jag. Jag sätter min hatt till. Håller blå. Jag är på att de kan se in lobby innan jag ser dem. Push ramp. Konstig smoke blå också. Kan vara smyga ut ur den. Lurk ut ur den. Bra. Död.
Ändå blå. Bakom vänt clear. Rete trappar, jag ser han inte ens. Vi hutt, vi hutt. Aha, fan. Sorry, bro. Jag trodde ni hade följt med. I den jävla mörka på i blåa. Nej, vi var bortsmokade. Jag var rädd. Oj. Jag har typ en krona på kontot. Tack. Köper vi ens eller? Jag köper en bad eagle kanske. Jag hade dubbelt så jag droppar någon och kommer. Ja. Ska Kevin gå ut och leta då eller? Kan försöka. Det är bättre att gå ut och leta faktiskt. Hålla blå där. Två ute i alla fall. En mot main, en mot garage. Och så ett HP. Så. Bra rätt. Men alltså bror, den sprider ju till Afrika. Vad händer? En Pajavents. Den sprider sig fan till Kina alltså. Han hade inte ett HP för det. Snyggt. Nice. Eller minus 33. Vart är du? I lobby. Jävlar, main. Kolla det dörr där du springer. Jag pushar ramp också. Jag pushar ramp också. Nice. MBN. MBN alltså. Han brukar spela A höga och runt floor och hutt. Ja, man får höra alltså. Borde inte vara kvar här. Det är någonting alltså. Nice try. Orunga. Nej, sorry. Nej, på mig. Det är på mig. Det är på mig. Nej, det är fett bra runden då. Du pippar i deras ekonomi. Han, som ni vet, om ni är mot den mot han, då har han alltid runt typ heaven floor eller hutt och så. Så han typ bor där och har typ byggt ett hus eller något. Ja. Och du har bombörat. Nej, jag kan följa med. Jag tar den. Snyggt. Nice. Snyggt. Död. Bra. Död blåa. Död CT. Kritit ute. Kritit ute? Ja, det är kritit ute så. Sista halvspelare också. Ingen sight eller fan. Kan vara i blå. Ingen blåa. Kan vara nere i väntan. Han brukar hoppa ner vänt tidigt och tänka upp secret, ja. Hej, min vän. Den här, min hjärna börjar funka igen, Kevin, märker du det? Ja, jag gillar det, jag gillar det. Så här hade jag ju... Nu förklarar ju spelarmönstret. De här är rätt enkla att möta, så. Eller läsa vad de gör. I alla fall två av dem. Jag går upp... Silo. Jag har smokat ditt main tak så du kan gå ner om du vill. Jaha, det är av jag. Sorry, fuck. Blåpuss tror jag. Eller? Nej, det är en close blå i alla fall. Jävlar. Dörr 1, HP. Blå död. Dörr 1, HP. Fika dig nu. Pusha ramp också. Hej, vänt. Kevin är ute. 95. Höll. Om du inte går main så är det, alltså. Det clear secret. 95 poäng. Chilla med bomberna här uppe. Vad vill ni göra då? Det är... Kevin är uppe höga. En i main. Död main. Död. En var A-slag. En var A-slag. En är hutt. Lobby. Jag har hutt. Jag ser inte. Vänta. Höga. Sista vänta. Main, tack. Nice. Va, hur fan var inte det första HS? Jag vet inte.
Han gick rakt in i siktet när han såg helt still och börsa. Jag var tvungen att kolla, ville hålla ryggen, men jag var tvungen att kolla när du kollade att han var ut. Det sjukaste, ljudet där uppe, det lät som att han var i hutt, men han var uppe på fucking våra T-tak och sprang runt och så. Ja, jag ska inte kolla när jag hör någonting uppe på taket. Nej, men vad fan man såg jag menar, men jag bara att det var... Men det var ju sjukt alltså. Det var en otrolig situation. Ja, exakt. Ja, men ljudet på Nuke så. Vertigo. Garage. Jag fick den här nejden i mitt arsla alltså. Close. Nej, asså. Close redan. Det är bara du och jag där ute. Av i heaven, wow. Nu jävlar. Ja, men det behövde vi. Vi satte lite på jordet. En ö. Nice try. Jag åkte också på de där jävla dingsen. Jag vet inte hur han kunde... Ska vi smälla A eller om de har A vi är häven typ? Jag köper maktbeteckningar bara. Kan vi göra så? Jag nejdar dörr. Och nästa två, om ni har nades, bara nejda in main. Liksom dubbelnejda honom. Tror du? Kommer vi fejla nej så nejda han. Alltså. Nej då. Heaven, var ingen main. Två heaven. Han kom sent main. Ja. Jag såg honom inte alls main. Han måste nej, jag började skjuta på honom innan jag dog från han som var floor eller vad han var. En till. Jag gav alla en makti alltså, men... Ska vi testa örat kuta ner vänt med bomben då? Och vi rushar ramp. Just det, försöker gå ner och hjälpa honom. Ja, ge dem en digel. Här har tog sig ner. Han borde ha rotat ner direkt mot B alltså. Han som var en hell, en hell. Hell död. Lägg av och eller? Uppe, vänt, eller vet du? Snyggt. På bomb, deffar. Vad jag är, fan jag är vilse alltså. Ja. Hora. Jag kom sent, jag började leta efter vapen i span. Åh, fuck. Varför letar du? Bara plant. Ja, tungt. Tack för digen, eller för jag fick två. Ja, men det är bra. Kör, prodda lite ut då. Jag tror du ska kasta crossmark, jag lägger crossmark. Auto på ramp. Sniper röda, alltså. Röda. Japp. En i blåa, pussar ni. 10 uppe. En på events. Laserar ni inte? Ja. I main. Han är i lobby nu. Eller i main. Har du verkligen? Secret zone. Fakar att jag backar. En var main. Vi borde smälla... Elva. Borde smälla A eller någonting. Låta auton retanka. Hämta bomben. Var fuck är den? En har pushat yard. Sämsta. Oj, han. Snyggt. Han har pushat hutt då. Jag är inne A alltså. Floor, alltså hur kan han veta det där alltså? Man spelar så jävla konstigt ibland. Vi borde bara smälla på dem tror jag efter deras nade till slut någonstans. Har ni eldat yard eller varför är det så jävla tid att komma fram? Nej, jag eldade på höger sidan och så. Smäll in eller någonting då. Det var en smoke alltså på vänster. S-
Ska vi testa på att smälla in eller? Ja, vi kan vänta ut nadesen först alltså, ramp, annars kommer den inte komma långt. Okej. Kör vi ramp alltså? Ramp är vi bara kör. Okej. Håll och bakom. Då har de två här. Ja, perfekt. Han laddar dem, han laddar dem, han laddar dem. En hell. Hell. Bra. Har vi P där också? Han backar ner höger sida då. Han tog out den vägen, han är rädd. Ja, han hoppade ner. Han är uppe nu. Nu hell. Timingen. Ja, de kom ju ingen på flanken yes. Alltså. Men det är ju otroligt. Nej. Ja, men vi kommer ju ingenstans. Vi håller på att övertänka det som fan nu. Alltså, vänta ja. Ut deras nades, smäll på dem av oss och ja, chilla ner det. Lite, bara chill oss. Håll lite och så smäller vi in av. Jag tror vi övertänker lite, men inte så snöv. Det är ju mycket bättre än dem. Mm. Meagle smoke. Eller våran smoke? Ja, min cross smoke. En dörr öppnades. Det är cross smoke. En är nere tror jag, för det var en dörr som öppnades. Om det inte var uppe. En är secret tror jag. Ja. Det var nog han som är från dörren då antagligen. Ja. Ja, vi heaven. Push yard, push yard. Jag kommer upp. Jätteklås mig. Han är uppe heaven. Han såg honom. Secret uppe. Bra, nice. Det är en av i heaven. Av i heaven. En till, en till. Klaus, jag kan inte hjälpa dig, jag kommer ram. Ja, jag backar in, jag backar in. En, minus 40. En pie event. Ska vi... En är floor eller heaven på. Ska vi bara smälla in av eller? Ja. Ja, smälla in av. Kan vi ha flasha, droppa bomb. Lägg in en flash. Klaus! I hutt, lågt. Död. Bomb ligger ut, bomb ligger ut. Ja. Ta en med Johannes. Okej. Nice, hörru. Sista bara. Blå. Jag nejdar. Och flasher. Fan skit! Bra grabbar, fan viktigt. Helvete viktigt. Fan vad easy, bra. Nu övertänkte vi inte den där rundan i alla fall. Nej.